Jag var mobbad varje dag, hade ingen pratat med förrän idag. Jag tycker det är väldigt hemskt att finns fler som kan vara med om samma sak, precis som jag. Men varför skulle det vara just jag som blev utsatt för denna skit varje dag? När det tärde sina djupa så jag hade ingen makt och inga ord på denna jord. Men varför skulle det vara just jag som blev utsatt för denna skit varje dag? När det tärde sina djupa så jag hade ingen makt och inga ord på denna jord. Idag så började det gå framåt, men det var inget jag trodde på. Just då, när det tärde sina djupa sår. Jag kan säga er att det inte varit så lätt för att bara släppa sina djupa sår. Kommer aldrig att gå. Men varför skulle det vara just jag som blev utsatt för denna skit varje dag? När det tärde sina djupa så jag hade ingen makt och inga ord på denna jord. Åh, men varför skulle det vara just jag som blev utsatt för denna skit varje dag? När det tärde sina djupa så jag hade ingen makt och inga